kanske jag inte får fan, det måste ha kyrkan. Jag tyckte det var jag. Jaha. Nej, du, den där låter jag ska inte ta. Okej då, mister. Vilken dag, jag skulle kolla om det gick och få med flytta närmare. Åh, oh, jävlar, vad var det där? Vad var det där? Åh, den sjukjäveln. Var det en pansers...